when Israel returned, Och 1948 då Israel bildades until 1967, och till 1967 most of the Western world looked at Israel like a hero country. många västländer tittade på Israel som ett hjälte. Here we were, the survivors of the Holocaust. Här var vi då överlevanden från Holocaust. Just skeletons with almost no flesh left. Nästan bara skelett utan något kött på oss. They were probably as emotionally damaged as physically. Och förmodligen lika förstörda inuti som utanpå. There was several 100,000 from Arab countries, Jews from Arab countries. Och det fanns hundratusentals judar från arabiska länder. Yeah, like Iran, Iraq, Yemen. Från Iran, Irak, Yemen, Egypt, Tunisia, all over. Egypten, Tunisien, allihopa. They'd been living in Arab countries for at least 2,000 years, maybe longer. Och de hade ju levt i dessa arabiska länder i tusentals år. They prefer Arabic food, they listen to Arabic music. De var vana att, eller föredrog att äta arabisk mat och lyssna på arabisk musik. Even today they still speak Hebrew with an Arabic accent. Och än idag talar de hebreiska med arabisk accent. Then there were small numbers of Jews coming from many other countries. Sen var det en mindre mängd judar som kom från andra länder. Different languages, Med andra språk, different mentality, med olika mentalitet, different cultural backgrounds, olika kulturella bakgrund different levels of faith, och olika religioner. from atheist to ultra-orthodox Från ultraortodoxa to atheist, yeah. till ateister. And here they were trying to rebuild a country Och här var de samlade och försökte bygga upp ett land. with their building tools in one hand, their building tools. Med byggnadsverktyg i ena handen And their weapons in the other hand. och vapen i andra handen. Because from the very first day that Israel came back, we were under attack. För från den första dagen så var vi hela tiden attackerade. We were attacked in 1948. Vi var attackerade 1948. There was another big war in Sinai in 1956. 1956 var det Sinai-kriget. And then this, in June 1967, Och i juni 1967 Israel was attacked by 3 countries. var Israel attackerat av 3 olika länder. Egypt, Syria, Jordan. Egypten, Syrien och They had Jordanien. more soldiers, De hade mycket fler more tanks, more soldater, aeroplanes, mer tankar och flygplan. more everything. Mer av alltihop. And it must have looked hopeless for Israel. Och det såg ju ganska så hopplöst ut för But on the Israel. second day we defeated the first army. Men på andra dagen så vann vi över första armén. On the fourth day we defeated the second army. Fjärde dagen vann vi över andra armén. And by the 6th day it was finished. Och sjätte dagen var det över. And in Isaiah 66 verse 8, I Jesaja 66, verse 8, vers 8 it says, "Can a nation be born in one day? Who ever heard of such a thing?" står det att nationerna ska födas på en dag. Och vem har hört om sådant? And I believe that scripture was fulfilled in 1948. Och jag tror att denna skrift har gått i uppfyllelse just då sexdagarskriget var slut. Now the Bible doesn't say this, Bibeln säger inte detta. but can a small nation with a small army defeat 3 large armies in 6 days? Who ever heard of such a Men thing? vem har hört talas om att ett litet land vinner på 6 dagar 3 stora arméer? It's absolutely outrageous. Det är ju mirakel. Remember some of the people, you'll remember the picture, the photographs in the newspaper of the Egyptians. They just took all their boots off and ran home. All the boots were lying in the desert. Och ni minns kanske bilderna som man tog där egyptierna hade tagit av sig skorna, lämnade sina skor och bara sprang hem. It was almost like what happened to the Egyptians in the Red Sea. Och det är nästan som samma sak som hände med egyptierna där i Röda havet. And in those days, the Western world looked at Israel as a hero nation. De dagarna betraktades Israel av resten av världen som ett hjälte.
They used to send young people to come and study to find out how the Jewish people were building a country so fast. Och man skickade unga människor till Israel för att studera hur man så fort kunde bygga upp en nation. And after the 6-day war, Och efter sexdagarskriget, most of the Western world was looking in amazement and saying, "Wow, Israel, you're amazing." och då tittade ju alla världens folk på Israel och sa, det här är mirakel. Hur kunde detta ske? But things began to change. Men saker och ting förändrades. And what happened was Arafat and the PLO came on the scene. Och vad som hände, det var ju PLO och med Arafat i spetsen. The Palestine Liberation Organization. Palestinska befrielse. And they realized they had a very powerful weapon in the hands of the Western media. Och de hade väldigt effektfullt vapen med västernpressen. Massmedia i väst. And they began to speak about a Palestinian state and a Palestinian Och de people. började tala om palestinska folket och palestinska staten. But I'm here today to tell you this. Men jag är här för att säga er detta. That the existence of a Palestinian state or a Palestinian people, it's a modern day myth. Att det finns inget som heter palestinskt folk eller palestinsk It's stat. fiction. Det är myt. It didn't exist before 1967. Det fanns inget sådant före 1967. And before that date, when people spoke about Palestinians, they were meaning Jews. Och tidigare, innan 1967, då man pratade om Palestina, då menade man israeler, judar, israels. We had the Palestine Post, it's a newspaper. Vi hade ju palestinsk post, Palestine Bank. palestinsk bank, Palestine Orchestra, palestinsk orkester, Palestine Electric Company. There must have been many. Like palestinska företag och allting. Det kallades så och det menades då hebreiska. they weren't Arab organizations, they were all Jewish. Det var ju inga araborganisationer utan det And var the Arabs- ju judiska The organisationer. Arabs never called themselves Palestinians. Och araberna innan dess kallade sig aldrig Between Palestinier. 1948 and 1967, mellan 48 och 67. the land that we call the West Bank or the occupied territories now Som det land som vi nu kallar Västbanken. was under the authority and under control of Jordan. Det var ju jordanskt område. And there was never any discussion about a two-state solution or a Palestinian state. They never Och said då it talade man aldrig om palestinier eller palestinsk stat. until Israel regained the land in 1967 after the war. Förrän efter att Israel hade tagit dessa områden. And now for 44 years, Och nu 44 år. the news media almost daily speaks about the Palestinian state and the Palestinian people. 44 år senare så talar alla massmedier nästan enbart om Palestina och palestinska About the folket. occupied territory or the West Bank. Eller om de ockuperade områdena på It's all Västbanken. a total lie. Men det här är ju bara ett stort lögn. Now, the Nazi propaganda minister, Nazisternas propagandaminister, his name was Heinrich Goebbels. han hette Heinrich Goebbels. He worked on the assumption Han arbetade med antagandet that if you tell people a lie enough times, they begin to believe it's true. att om du talar en lögn tillräckligt många gånger så tror folk till slut på den lögnen. And that's what's happened. Och det är vad som har hänt. I 44 års The tid. news media has been lying to the whole world. Nyhetsmedier har talat lögner. Now, I can understand why the world is against Israel. Men jag kan ju se varför världen är emot Israel. Because the Bible says in 1 John, is it 1 John 5:19, I första Johannes brev that the whole world is under the influence of the evil one. så säger Bibeln att hela världen är under den ondes våld. So I can understand why the world is opposing Israel. Och därför förstår jag varför världen riktar sina blickar på But what I Israel. don't understand is why 80% plus of the church Men- also opposes Israel. Det är svårare att förstå att 80-90% av kyrkorna är emot Israel. Well, actually, I think I do understand. Eller egentligen förstår jag det. The problem is they're more under the influence of the world than under the influence of the Bible. Dessa kyrkor är mer under påverkan av världen än av Bibeln. We've been lied to.
Vi har, ljugit för oss. ja, man har ljugit And it's hela time to vägen. tell the truth. Indoktrinering. Man vägrar att tala sanning. And that's what I do. I travel all over the world just trying to help people to see the Och truth. det är vad jag gör. Jag reser runt i hela världen och försöker tala sanning till folk. It's almost like the entire world has a delusional understanding of the Middle East. Det verkar som dagens folk har förvrängd syn på hela... Ja, It's delusional. They don't know the truth. They're deluded. De har tappat bort sanningen. Det är vilseledda. And it's got so bad Och det har gått så illa that even when you tell them the truth, att även om du talar sanningen till dem that they are impervious to the truth. så är de oförmögna att ta You emot can show sanningen. them the history, show them the facts, and they won't listen. Du kan visa historien, du kan visa fakta och de tar inte emot det. And I believe there's two, the natural reason is because they've been lied to. Och den naturliga anledningen till det är att de har matats med lögner så länge. And if you want to know the truth, Och om du vill veta sanningen you have to be the student of three things. så måste du vara studerande i 3 olika saker. You have to be a student of the Bible, of course. Du måste vara studerande i Bibeln. I mean, the Bible is the ultimate authority. Det är Bibeln som har You auktoritet. have to be a student of history. Och du måste studera historia. You need to know what happened in the past Du måste veta vad som verkligen har hänt to help you understand where we are today för att kunna förstå vad som händer idag and maybe where we're going tomorrow. och vart vi är på väg And I'm not, imorgon. you don't have to be a professor of history. You just have to know a little bit about what happened in the Du past. behöver inte vara professor i historia, men du måste veta vissa fakta. You know, I heard of a young woman about 26 years old. Jag hörde om en ung kvinna, ungefär 26 år gammal. She was a history teacher, Hon var historielärare and she did not know that Israel ever existed before 1948. och hon visste inte att Israel existerat före 1948. And of course, on that basis, then Israel has no right to be there. Och om man har sån basis så förstår man att de tycker att Israel inte har But rätt. it's not true. Men det är ju inte sant. So we need to be students of the Bible, students of history, Så vi måste vara studerande i Bibeln, i historien. and we also need to know a little bit about what's really going on in the world today, current events. Och vi måste också veta lite vad som pågår i världen just nu. Now, the other thing I notice is that a lot of Christians actually cut themselves off from the world. Jag har märkt att många kristna liksom kapar av sig från resten av världen. They don't know what's going on in the news, De vet inte vad som händer. De följer inte and nyheterna. it's a mistake. Och det är ett stort You know, misstag. one of the few times that Yeshua rebuked the disciples, En av de få gångerna som han tillrättavisade lärjungarna Jesus. Jesus tillrättavisade lärjungarna några gånger. he said, look, you guys, you can know the weather by the sign in the sky, but you don't know the signs of the times in which you live. Han sa till dem att se, ni tyder tecken och kan säga vad det blir för väder, men ni ser inte tecken som berättar vad som komma skall. So we need to understand the signs of the times. Så vi måste veta tidens tecken och kunna tolka dem. But we have to be careful. Men vi måste vara Remember, försiktiga. Yeshua said, be careful how you hear, be careful how you see. Jesus sa ju, var försiktiga vad ni hör och vad ni ser. Because he knows how we work. För han vet hur vi fungerar. He knows what goes in our eye gate or in our ear gate can affect our minds. För han vet att vad vi tar in genom synen och hörseln, det kan ju påverka våra sinnen. And the way we think affects the way we feel in our heart. Och det kan påverka också hur vi känner i våra hjärtan. And God sees what's going on in our minds and in our hearts, Och Gud vet vad som pågår både i ditt sinne och i ditt hjärta. which is a bit of a worry. I think we're all Vilket in kan vara trouble. oroväckande. So we need to know what's going on in the news. Vi måste följa nyheterna, But we need to be careful, men vi måste vara också försiktiga. because most of the news media is in the hands of secular people. För att de flesta medierna är i händerna på icke-troende. In fact, the Bible also says that Satan is the prince of the power of the air. Det står ju i Bibeln att Satan är ju först över härsmakt. här, eller vad heter det? Luftens rike, ja. And of course, the media uses the airwaves to transmit the Och news. medierna använder ju luftrummet Radiovågorna.
radiovågorna och så vidare. So we need to be careful. Så vi måste vara väldigt försiktiga. I had a friend, he was an end-time evangelist. Vi hade en vän som var evangelist. He said, when you read the newspaper, only read the headlines. Han säger, då vi ska läsa nyheter så ska vi bara läsa rubrikerna. He said, the headlines is the news, the rest of it is someone else's opinion. För att rubrikerna, det är det som är nyheten, resten är någon annans åsikter. And most of those people are unbelievers, so I don't want their opinion. Och jag vill inte ha någon annans tyckande, utan jag vill bara ha rubrikerna. And another friend of mine, he used to be a nuclear engineer, so he's a very intelligent man. En annan vän till mig, han brukade vara sån här kärnkraftsingenjör, så han var väldigt intelligent. Actually, he's quite eccentric, but he's a good guy. Han är excentrisk. Han är ganska excentrisk, men han är bra människa. And then he got born again, and he was a missionary and a Bible translator in New Guinea for 30 years. Och han blev på nytt född, alltså frälst, och han blev bibelöversättare i Nya Guinea. So he knows the word. Så han känner verkligen Guds ord. And he understands the situation. Och han förstår situationen. And he says if you watch the news, he says if you don't watch the news, you're uninformed. Om du inte tittar på nyheter, då är du oinformerad. And if you do watch the news, you're misinformed. Och om du tittar på nyheterna så är du felinformerad. So you've got a choice, uninformed or misinformed. Så välj, är du oinformerad eller är du missinformerad? What do we do? Vad ska vi göra? I have the answer. Jag har You get news from a believing perspective. Du ska hämta nyheterna från troende källor. And today on the internet there is many websites that are telling the truth about Christian websites that are telling the truth about Israel. Och på nätet hittar du många medier som är kristna medier idag. But not just Israel, hopefully they're telling the truth about everything. Och förhoppningsvis talar de inte bara sanning om Israel, utan om alla andra nyheter också. There's Christian Friends of Israel, CFI, there's International Embassy. Det finns flera olika källor. There's many, and we send the Carmel alert out every Friday. Och vi tittar på, vad heter det, Carmel Report, ja, Carmel Report varje fredag, ja. So it is possible to get the truth. Så det finns möjlighet för dig att få sanningen. And over the last 44 years, as the media has been lying, över 44 års tid har medierna helt systematiskt ljugit. Israel has gone from being a hero nation to Israel har förvandlats från att vara ett hjältenation almost to the worst nation in the world today. Till att vara den värsta nationen på hela jorden. In the minds of people. I folkens sinne. Because they've been deceived, they've been lied to. För att man har ljugit. And they believe it. Och de har svalt lögnerna. And it's so deep in their spirit now. Och nu sitter det så djupt i människornas sinne. I don't know if you can take it out in the natural. Så jag vet inte om du på ett naturligt sätt kan rensa folket från dessa lögner. They've been absolutely brainwashed. De har blivit hjärntvättade.